Men då startar vi vår resa här då. Ja, det gör vi. Lägger du dig på YouTube sen eller? Ja, absolut, absolut. Jubilarerna är i baksätet. Ja, vi har det bra, vi är här bak i bilen. Jajamän. Får vi hoppas. Ja. Vi är ju bara, vad är vi? 100, vad blir vi? Det är helt fantastiskt. Även om man inte använder mycket. Nej, men jag trodde de hade haft 10 nätter, vet du ens. Här är alltså grejerna som Charlotte fick för 3 år sedan som var lite indikationer på vad vi skulle hitta på denna hemliga resa. Lite märkliga saker, men ändå. Sluta åldras nu. Ibland när man går ut och går så är det. Ja, toabesök. Alla ska fotografera. Ja, tjejer, hur känns det nu? Mycket bra. Fantastiskt. Ja, oh, gött mos. Ja, och här har vi badat i sjön. Ja. Det var ju sketa gött det här. Underbart. Vi ska se om vi hittar våran bil också då. Då ska vi se, blir det 4 år sedan? Det blir det, ja. Blir så. Och vad önskar ni att dricka till detta? Ska vi. Den ska vara där. Alla sitter med sina telefoner och fotar. Ja, det är inte det. Det är löjligt. Egentligen tycker jag det. Men det är inte det. Dokumentation. Det är dokumentation. En nutida dokumentation. Jag får inte med. Se vad saftigt det ser. Mangomos, jordgubbsmos, vit chokladmos. Mm. Här har vi Monica mos. Moster Monica, eller fast det är jag ju egentligen. Ja. Ja, du vet hur då med dessert inne i det här stora. Där har vi ju varit. Ja, vi skulle ju inte ha någonting då. Vi skulle köpa lite plastpåsar. Det hade du väl för. De växer ju hur som helst, eller hur? Lite hängande. Ja, så tar du hur mycket skott som helst med hur detta som helst. Men då. Ska vi betala själva så kommer vi lika gärna. Har ni packat klart nu? Ja, ja, fick ni med alltihop nu då? Är det diesel? Tack snälla! Tack så mycket! Vilken dag! Fantastiskt!